dricka lite mer. En flaska vatten. En flaska vatten. Ja, mina damer och herrar och alla barn, välkomna till Umeå. Väljningen får bli sittande med säkerhetsbältet fastspänt och hållbytgången och nödutgången är fria från allt handbagage tills skylten med säkerhetsbältet har släckts och planet har parkerat. Det är nu tillåtet att använda era mobiltelefoner i normalläge. Alla elektroniska enheter ska fortsatt vara avstängda. Och kom ihåg att ta med alla personliga ägodelar. Och ta gärna en extra tid i storsfickan framför er så att ni inte glömmer något ombord. Var försiktiga när ni öppnar bagagehyllorna ovanför er. Handbagagen har fått flytta sig under flygningens gång.
Rök förbjudet gäller ända tills ni befinner er i ett markerat område för rökning. Och då ber vi de gäster som har fått ett extra bälte och en flytväst, så ber vi utdelat att vändningen placera dessa synliga på sätet. Och då måste så det bara för kaptenen bli kväll med besättning att säga tack för den här gången. Det har varit ett nöje att ha er här ombord. Så i ringa och jättar vill passa på att önska er en fortsatt trevlig resa hem. Det är så att man kan ha en lättare till den här produkten.